basically a little bit of a misfit kid. A kid who has everything. Hej allihopa och välkomna tillbaka till vår kanal. Idag så ska vi göra en reagera-video, men jag har ingen aning vad vi ska reagera på. Jag gillar det här med bortskämda människor, så jag har hittat en biljonärs son som inte tycker att han är så bortskämd. Biljonärs son som inte är bortskämd? Japp. Okej. Okay. Han har en YouTube-kanal som vi ska kolla på. Jag tycker, om ni vill se fler unika, konstiga människor, tryck en tumme upp, så hoppar vi rakt in. Det är fett många av er som frågar varför vi pausar hela tiden. Det är inte för att jag och Emma tycker att det är jättekul att pausa videon hela tiden. Det är så att vi måste pausa videon för att göra eget innehåll, så att vi inte bara snor deras video rakt av. Det är alltså emot YouTubes regler, och om vi inte pausar så mycket som vi gör så kommer vi bli gulmarkerade eller till och med nedtagna. Och det vill vi inte, så att vi måste. Så titeln på den här videon vi ska se är alltså livet som en biljonärs son. Det måste ju vara väldigt svårt, känner jag. Your life is like a movie. Är det här han eller? Why wouldn't you make it the greatest movie? Vadå, han gör en film om sig själv? Ja, det här är typ en vlogg. Some the money, some the drugs, others the sex game. The glass. Förlåt. Är det här en YouTube-kanal eller är det en film? Det är ju helt vadå. Han försöker typ vara liksom... Det här är typ introt till hans kanal, det här var första videon liksom. Är det här första videon? But a rock and roller. Oh, he's different. Why? Because a real rock and roller wants the fucking lot. Who is Bobby? Alltså mitt första intryck är ju liksom som fotograf att det är jävla snygga frames och alltså det är snyggt filmat det här, om jag ska vara helt ärlig. Men så vet jag ju samtidigt att det här är liksom biljonärsson, men klart som fan att det är snyggt. Och jag känner bara att jag kan inte riktigt relatera till den här killen. Man får se de här fina fancy festerna, det är bubbelpooler med sjuka vyer. Det känns som en början till typ den här filmen Ocean's Eleven. Ja, det känns som Ocean's Eleven. Ja. Basically a little bit of a misfit kid. Okej, så han är en busig pojke då, med andra ord. En busig biljonär pojke. Busig biljonär. Douchebag. Has everything. Bobby likes to live life fast. Fast cars. Vad känner ni när ni ser det här? Jag vill veta liksom, vad är er första tanke? Är er första tanke bara, shit vilken cool person? Eller tycker ni bara, gud vilken jävla skrytig människa? Eller liksom, vad är ert första intryck av det ni har sett hittills? Beautiful girls. Alltså, jag tycker det blir så löjligt när man ska såhär highlighta att nu hänger jag med snygga brudar. Varför ska man ens poängtera det? Jag vet inte. Alltså det blir ju töntigt alltså. Parties. My life hasn't always been like this. I was born in Australia. Jag skulle säga jag var född i Australien och var typ lite uppfödd av vargar eller något. Ja, men känguru. Ja, men jag fick lite moglig grejen där liksom. Jag var mitt liv har inte alltid varit så här. Men nu försöker han ju relatera till oss att han har inte alltid varit rik. I was raised by a single mom because my parents were divorced at a very young age. My mother has to be the sweetest person I know in the world. I misbehaved a lot. She always saw me as a perfect child. I got away with a lot more than I should have. This meant that I had to move to a lot of different schools, 10 to be exact. I didn't grow up rich and I didn't grow up poor. I was fairly average. Det där är ju ganska sjukt att vara fattig och sen bara få reda på att ens pappa är biljonär. Men det kanske därför han har blivit som han har blivit också, eller att man show off typ. För jag tycker så här, han behöver ju inte highlighta fast cars. Han åker och Lamborghini. Tjejerna, och tjejerna det blir så här, jag går på fester. Jo, men det gör väl alla, men måste du alltså så här, trycka? Ja, det kanske inte är skryt. Vad tycker ni? Är det skryt eller inte hittills? He sold his company for $300 million. Then my life changed forever. I moved to Europe. Europe är så cool här alltså. Europe. Ja, men det är cool shit liksom. Men det känns så här, så fort han fick veta att hans pappa hade pengar, då bytte han förälder. Och så tjejer igen. Getting a lot of nice things. We got a villa in Saint-Tropez, penthouses in Monaco.
A home in London. Super yacht. Bliss! Såg du det? Nej. Båten heter Bliss. Det är Bliss på sidan där. Det är sjukt snyggt filmat här emot alltså. Herre. Ja, men my name. Kolla till, skriva namn på det. My name. Nu blir jag lite såhär, ja okej, vi vet att du har mycket pengar. Vad vill han säga med videon? Vad vill han säga med videon? För att jag ska kunna tycka om det här, så nu vill jag ha någon twist när det händer liksom att, och sen inser jag, pengarna betyder ingenting för jag förlorar mamma. Eller, ja, pengarna betyder ingenting om jag inte har mina vänner och delar dem med. Eller du vet, jag vill ha någon sån här, fan, bli lite mänsklig nu liksom. Jag hoppas inte att hela videon bara är han som håller på så här. I've always hated how just because someone is born into a family of wealth, people automatically label them as a spoiled brat. My dad has a private jet, and I love flying in it. My dad has a mansion and cars, and I love making videos with them. Who wouldn't? But I have never pretended that those things were something that I earned, and I recognize that my dad is the one who worked hard for them. This is why I have the ambition alltså, to work. Får jag bara pausa? Det känns inte genuint när du säger så, för det enda du gör, det är att liksom blasta dig. Men varför dig. Skryter han om pengarna då? Ja. Det är det jag inte förstår. För han försöker ändå vara relatable här. Det du visar upp i videon är ju något helt annorlunda. Det är ju bara att trycka upp snygga tjejer, flygplan, fester som och bilar. Som han inte själv har tjänat någonting. Ja. Han är ju en stereotyp. Vill du inte bli tagen som en stereotyp? Så bete dig inte som en stereotyp. Då kanske du skulle börja videon lite annorlunda. To achieve a successful life of my own and break the stereotype of all rich kids being lazy, spoiled and relying on their trust funds. I needed two things: discipline, friends in high places. So I was sent to one of the world's most elite boarding schools called Milford. Här säger han att han ska försöka klara sig själv. Han inser att liksom om kommer någonstans i världen så behöver han vänner liksom som är väldigt inflytelserika. Så jag blev skickad till den dyraste skolan i hela världen med alla de rikaste människorna i hela världen och de mest inflytelserikaste människorna i hela världen. Ja. Konstigt att man får de kontakterna då. A school attended by countless athletes, bankers, CEOs, politicians, royalty, millionaires. And then there was me, a delinquent, rebel, outsider, misfit. But this time... Nej, han får sig själv att låta som ett offer! Du är ingen offer, ditt offer, förlåt! Nu försöker jag komma ner på att han sticker ut och är så ensam i den här skolan. Han är inte ensam, hur då för det du är, så känner jag. Så här. Jag hade varit så här bara, fan... jag hade typ respekterat honom mer om man faktiskt... stod för att jag är snobb. There were many other kids just like me. We'd all been sent there for reform. And we weren't about to let that happen. We spent the next 2 years at school, bending and breaking the rules in every way, shape and form. Believe me, the things that you're not allowed to do are always the most fun. Han är ju stolt över det där på något sätt. Jag var liksom, vi skickades till den här skolan för att vi var stökiga, rika, unga som kunde göra vad vi vill liksom. Och sen när vi väl var på skolan, då sket vi i det med honom. Om man får en konsekvens, då spelar det ingen roll för honom, för han har en pappa som backar upp honom oavsett. On my 18th birthday, we needed to skip school and go to the south of France to party. When we got back, the whole school was talking about it, and I was asked to leave. Along with 25 others that week. Så han blev utkastad från skolan för att de sket i den och åkte och festade på franska rivieran. Ja, det kan jag helt förstå. Han förtjänar det. Jag och 25 andra människor, det är så här, men okej. Det är som att han skryter om en sån sak. Men jag tycker jag ser bara 25 så... losers som är dumma. Ja, du får komma till en jättefin skola som kostar jättemycket pengar. Och han bara festar bort det, skiter i det och blir utkastad och sen skryter om det. So, if I was going to create my own world, I needed to know how to make money. And since he knows how to do that better than anyone, I began to work for one of his companies. At Abbey Road Studios, London. It's where the Beatles recorded. These 2 years gave me more knowledge and experience in business than any university could have. Silversked i mun, silversked i mun, silversked i mun. Nej, jag börjar inte gilla den här människan. Now it was time for me to start following my own dreams. This was film and fashion. To Los Angeles, California. When I first moved out here, I imagined my life to be like a movie. Girls sipping cocktails by the swimming pool, fast cars through the hills, craziest parties. Guess what? Most of it came true. Oh! Jag orkar inte! Seriöst! Oh. Nej, det var där jag ville ha twisten! Ja, oh, det var exakt det som hände. Nej, men det var ju såhär, ja, det var där man ville ha twisten, att vet du vad?
Så var det inte, jag får jobba röven av mig för att tjäna några pengar. Pappa betalade inte längre, lalala. Det vill man höra, men... Men du gillar film, och du verkar ha pluggat film och så här. Det här är inte en bra uppbyggnad på en film. Det är bara exakt samma väg hela tiden. Det måste vara en twist, alltså. Det måste hända någonting. För det här var ju också jättestereotypiskt. Det bara fortsätter. Det här är som sagt, jättebra, alltså filmat, cinemografin är jättefin liksom, men... Han är inte. Det är personen som är fel, tycker jag. Alltså, så här. Det är som att han inte har någon så här, kan förstå sig på människor, typ. Eller... Men han har insikt, eller så här, i huvud taget. Precis, självinsikten är noll, alltså. Han försöker porträttera sig någonting som han inte är, och det är det jag har problem med. Nej, det är inte bara det, och det, problemet är också att han gör en fucking video om sig själv. Bara där. Det är lite nervöst. Det är så här, istället för att prata någonting som du är duktig på eller hjälpa folk med någonting eller göra något galet kul, entertaining, roligt. Vad som helst egentligen. Så bara, nej men jag ska bara handla om mig och alla mina pengar och hur bra jag är. Och hur... Han försöker övertala sig själv nästan mer än någon annan om hur jävla bra han har det och hur fantastiskt han är, fast att han inte egentligen alls kanske mår bra. Yes, LA is crazy. I once met a girl on a night out, flew her to Ibiza with me the next day and married her on a Sunday. We divorced a week later. Alltså, han träffade en tjej, flög henne till Ibiza, gifte sig med henne och skilde sig med henne en vecka senare. Du kommer inte ner på jorden. Alltså, det här blir han också... bara flyger högre och högre upp, så känns det. Men det kanske är meningen med videon att provocera, kan det ju, å andra sidan. I was living this crazy life. Why didn't I pick up a camera and start making movies out of my life? I finally knew what I needed to do to make my dreams become a reality. So I started a YouTube channel. I also partnered with my best friend Brandon to create Candyland Productions by creating films for brands and artists. Jag tror inte att det blir någon love story, eller så, men en bra slut. Nej, jag spyr på det här. Since Brandon and I also love fashion, we decided to create our own brand. One that represents the kind of kids we are. Misfits, delinquents, creatives, individuals, filmmakers. Men alltså, förlåt, men ni är inga misfits. Alltså jag tycker bara... Ni är stereotypes, det kan märket heta. Ni är exakt så som stereotypen säger. Ni är exakt en fucking stereotyp, precis. Bortskämda brat som inte bryr sig om någonting och tycker om att... Och gör vad fan de vill. Ja. So that when you wear our clothes, it makes you feel like you're conveying a message of who you are. Anyway, I can only hope my story has inspired you to follow your dreams. Be more creative, not care what you think. Alltså, jag ska pausa. Vad är det som är inspirerande med den här videon? Med hans historia. Jag förstår inte. Vad är det som är inspirerande? Det började bra. Där jag bodde i Australien. Och sen gick det bara ut för sig. Det finns ju inget inspirerande det här, annat än att... Nej, dumpa din förälder, den fattiga föräldern, går till den rika och lever ett sjukt liv. Så här, jag vill inte ha pengar om jag ska behöva umgås med sådana människor. Nej, usch. Så. Nej, usch. Det finns ingenting bra med den här videon. Förutom alltså, det som fast, alltså, på filmen. Å andra sidan, om det är för provocerande, han skapar reaktioner från oss. Alltså det kan vi ge. Ja. Men han ser ju ut som en fucking mupp, alltså, ifall det är det han vill. Jag vet inte ifall det är det som är syftet, liksom. Nej, alltså jag tror att syftet här är att han vill... verka cool, så att folk vill verka vara som honom, så att de ska köpa hans kläder. Jag tror det är det. Mm, kan vara så. Som han pratar med sina kläder nu, och det är liksom... Jag hatar den svenska mentaliteten med att... Vem fan tror du att du är? Typ, jag hatar det. Men det här är ju på en helt annan nivå. Ja. Han har inte jobbat för sina pengar överhuvudtaget. Han... Så har vi 140 000 tummar upp, det är ändå okej, måste jag säga. Ja. Men det är 100 000 tummar ner. 105 tummar ner. Ja. Det är första kommentaren här. You're not a misfit kid or the kid who has everything. You're 23 years old, unemployed, irresponsible adult who left his mother for money. Ja. Det var exakt det jag sa. Ja, men precis. Det är exakt det vi har sagt, liksom. Det här, så uppenbart. Lyssna här. He tries so hard to be different, but is really just a spoiled rich brat with the personality of a dingleberry. Helt rätt. Ja, men det är som vi säger, han försöker fylla en tom korg med någonting som inte är där, typ. Det är bara ett skal. Alltså så här. Parents paid chunks of money to give you the highest level of education and you pissed it away for a holiday, yet you claim you're not spoiled. Mindre bortskämd människa får vi leta efter, alltså. Alltså det där var helt sjukt. Jag har en fråga till er nu. Den här videon är ju en reagera-video, men den är ju lite annorlunda än vad vi brukar göra. Vi är lite mer hårdare, lite roastigare kanske, men vi är verkligen så här brutalt ärliga med vad vi tycker.
Om ni gillar den här videon och tycker att vi ska göra fler såna här videos här om olika ämnen och grejer som vi har hittat eller vad vi tycker, så glöm inte att skriva en kommentar. Och sen är vi väldigt öppna till att höra vad ni tycker om allt det här som vi har att säga också. Typ, tycker ni vi är helt dumma i huvudet och inte har rätt i det vi säger? Eller tycker ni att vi har vettiga åsikter? Liksom, vi är öppna för en rolig diskussion i kommentarerna. Och glöm inte att likea den här videon så vi når like-målet på 4000 tummar upp. För då kanske vi hittar fler videos med den här snubben eller andra människor som är helt annorlunda, om man säger så. Det tror jag nog att vi kan. Så ha det så bra allihopa. Jag hoppas att vi ses snart igen.